Det måste bli på något sätt en naturlig process. Så det är bara tidsfråga, eller det finns jättestora risker att det kan uppstå epidemi. Den kan orsakas av antingen virus eller bakterier, multiresistenta bakterier. Så därför jag tror att Double Bond Pharmaceutical och Farm Pharma gör extremt stor grej. Det finns risker till exempel för klimatpåverkan, och det är lika stora eller ännu större risker som gäller just resistenta mikroorganismer. Så det borde finnas eller kommer att finnas någon typ Greta som kommer att prata just om det här, att lyfta upp uppmärksamhet just för sådana resistenta mikroorganismer. Det är så pass allvarligt problem, och Double Bond Pharmaceutical jobbar aktivt att hitta lösningen, antingen att använda vanliga antibiotika, att styra dem till lunga med belopinem-projekt, eller att utveckla nya läkemedel för att minska överanvändningen av antibiotika, alltså i veterinärisidan.